Ja, hej allihopa. Synborg här igen. Ja, jag fick en hel del förfrågningar om att göra en recension på serietidningarna från 80-talet och fram till 90-talets början någon gång. Men jag kände att det kan vara svårt eftersom att seriet, det är ju de här serietidningarna jag pratar om. Så har de lite olika historier och jag vet inte, vissa känns som att de är lite... sådär, men helt okej serietidningar. Men sen är det ju också det faktum att vi i Sverige fick dem så sent, så att ja, då var det som ett litet hopp däremellan. De började med våra 84 upplaga, sen var det kanske våra 88 upplaga. Det var en hel del hoppande i den svenska Transformers serietidningvärlden, så det kändes som att det fattades en hel del. Och sen på grund av intresset eller hur det nu var, så lades ju tidningsbolaget ner som tog fram Transformers-serietidningar, så att det var några andra serietidningar som togs fram istället. Jag minns inte riktigt vad det var, men Transformers-serietidningarna slutade i alla fall 93 att komma till Sverige, så att så ända sedan 93 har inte vi haft någon Transformers-tidningar här i Sverige. Ja, förutom då när Mada kom. Men den de serietidningarna varar ju inte heller någon vidare länge, så att det finns inte så mycket att prata om dem, tycker jag. Men, får se. Kanske en annan gång. Just nu så hade jag tänkt recensera en annan sak som varit förfrågad, nämligen Transformers-filmen från 2007. Den dåliga, eller mera bra filmen. Nämligen Michael Bay's Transformers The Movie. Och varför? Ja, dels för att den är förfrågad och för att försöka förklara för mig, för andra, som varför jag inte gillar Bayformers. Konceptet var ju en bra faktum, men det var som att på något sätt så var det fel. Storyn i sig i ettans film är faktiskt, förlåt om jag säger det, men ganska bra. Bara ganska. Jämför man med tvåan så kommer man alltid tycka att ettan är bättre. Men 1986 års film var alltid bättre än alla de här två. Det är bara min smak. Alltså, ni får väl försöka förstå efter den här recensionen är klar. Hur som helst. Storyn handlar om att den unge Sam... har precis gått ut, vad blir det? Högstadiet tror jag det är. Och ska börja på, ja, college sen. Men nu när han har gått ut det där så... ja, så får han väl någon form av sommarlov eller liknande. Och hans pappa lovar han att han ska köpa han en bil om han får höga betyg. Så, i alla fall... Så då får man se den där pojken och hur han försöker nästan till tvinga fram läraren att ge han bra betyg för att hans farsa ska inte ge han en bil om inte han får bra betyg. Så då försöker han också på redovisningen där som han har om något gammalt projektarbete om sin farfar som hade farit till Antarktis och hittat någon snöman där eller hur det nu var. Men läraren gillar inte att han håller på att aktionera ut hans farfars grejer mitt när han har en redovisning. Så att han blir inte så populär där. De flesta tycker han är en tönt och det gör jag också. Så jag kan säga att huvudrollspersonen Sam Wiki eller vad han kallas för. Fruktansvärt irriterande. Jag menar, man tror att man ska tycka synd om han och känna igen sig i han. Men han är bara irriterande. Han... skriker för det mesta och han beter sig som en bortskämd barnunge och sen den han senare stöter på som han är förtjust i, Michaela eller Megan Fox, som jag avskyr. Dels för att jag tycker hon ser så slämmig ut, jag vet inte, jag gillar inte henne. Jag tycker bara inte hon är varken bra som skådespelare eller att hon är något vidare snygg. Men ja, det är mitt tycke det. Som då är ihop med någon annan snubbe. Och
Ja. Han försöker ju få den där tjejen. Och ja, det här är ju efter han har fått bilen. För han får ju då ska köpa den där bilen tillsammans med farsan. A little surprise for you, son. No, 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 Dad! Oh, you gotta be kidding me. Yeah, I am. You're not getting a Porsche. Men de får ju istället för att fara till någon sån här nybilsaffär så får de till någon gammal begagnad affär som säljer begagnade bilar. Och där ser man en bubbla. A driver don't pick the cars. Mm-mm. Cars pick the driver. It's a mystical bond between man and machine. Och man tror ju att den ska bli Bumblebee, men icket. Istället har vi en nedskitad Camaro. Som står där. Och den där nedskitade Camaron. Som ser ut som en gammal A-traktor. Som har legat i en lada för länge. Eller ja, det var väl lite att ta i. Men den ser ganska så illa däran ut. Är Bumblebee. Och, han, och grabben vill ju ha den. Men försäljaren känner ju inte igen den. Men försäljaren vill ju ändå ha mycket betalt för den. Trots att han inte känner igen den där bilen i sin park. Men sådär är bilförsäljare. Ganska lämska. Så det Bumblebee gör då är att han spränger vindrutorna på de andra bilarna. Och, så att det finns bara en fräsch bil kvar där på bilparken. Och det är ju Camaron där. Som Sam där tvingar sig att få. Precis som en barnunge som vill ha en leksak så tvingar Sam sig att få den där Camaron. Och han får den. Sen så, ja, det är mycket fokus måste jag säga kring Sam. Så jag skulle gärna vilja kalla Transformers The Movie för Sams lilla äventyr. Men jag får säga som så. Eftersom att fokusen ligger på Sam. Inte så mycket på Transformerserna. Sen kommer ju in en hel del andra irriterande karaktärer. Dels en polischef där och lite andra snubbar som vill ha bort Transformerserna och så vidare och så vidare. Ja, den där snömannen som han, Sams farfar hittade på Antarktis visade sig sen vara Megatron. Som hade kommit till jorden mycket tidigare. Megatron hade med sig en slags skapelsekub. En kub som kan göra Transformers av vad som helst i princip. Så länge det är maskinvaror. Det vill säga att så fort man utsätter sig för den där kubens strålning så kan en mikro, en bil förvandlas till en Transformers. Vilket är väldigt häftigt måste jag säga, men samtidigt är det en grej jag inte förstår. Och det är, hur väljer de sida? Jag menar, i tvåans film som jag kan komma in på sen någon dag, då är alla sådana där skapelser på samma sida. Men i första så beter de sig mer bara som ett djur och anfaller på en gång. Så jag förstår inte riktigt, hur väljer den där skapelsekuden sida? Jag fattar inte riktigt. Hur väljer de om den ska bli en Autobot Transformers eller en Decepticon Transformers? Eller är de bara som barn från början när de blir Transformers? Så hela den där kubgrejen fattar jag inte riktigt. Och ja, jag fattade som också så skulle deras planet ha varit förstörd i första filmen. Alltså Cybertron. Men ja, jag vet inte om jag orkar gå in på det. Hur som helst. Efter mycket om och men så får man också där i början, tror jag, se när Scorponok anfaller några militärer i Irak. Sen får de också se en helikopter som har blivit nedskjuten mycket tidigare. Den där nedskjutna helikoptern som visar sig vara i fullt fungerande skick visar sig vara Blackout. Och här kommer också en av problemen. När Blackout anländer till militärbasen så säger militären att var vänlig, stig ur fordonet, annars skjuter vi. Amen. Seriöst, vilken militär säger var vänlig och stig ut? Jag menar, nej. Om någon kommer till en militärbas så är det inte så där man agerar. De agerar mycket mer hetsigare och ja. Så där är det redan ett fel. Ett fel i mängden.
militärerna är inte så där. De är mycket hetsigare och jag tror de nästan skulle skjuta den på en gång om den inte identifierade sig. Men, haja. Så det fortsätter så där. Till sist, efter några om och men, så får man se Autobotarna, varav Ironhide som kommer upp i en pool. Och sen Optimus Prime som skannar en lastbil. Lastbilen ser ganska gammal ut måste jag säga, så det tycker jag är lite konstigt. Men alla andra bilar är så jättenya ännu. Jag menar, Yes och jag tror det är Ratchet kanske? Eller någon annan? Ah, ja, det kanske var Ironhide. Ja, hur som helst, de andra får i alla fall om GM och skannar nya bilar. Jag antar att det är för att de vill lättare smälta in. Fast det gör de inte, men det kan komma in på sen. Men i alla fall, då väljer Optimus Prime en äldre modell. Ser ut som, vilket jag tyckte var konstigt, en äldre lastbilsmodell. Och han var ju tvungen att välja den mest fula versionen som finns av styling. Jag menar, blåa flames och... Nya Optimus Prime tycker jag ser ut som en A-traktor, om jag får säga min åsikt. En dåligt stylad pajala A-traktor. Men det är min smak. Hade man gjort om stylingen på Optimus Prime så måste jag säga att han ser faktiskt väldigt bra ut. I lastbilsform alltså. Jag kan komma in på hur de ser ut sen. I vilket fall som helst, han var bara tvungen att välja den fulaste stylade lastbil som finns där. Och ja, den ser äldre ut än vad den är kanske, eller? Ja, jag trodde han skulle välja en nyare än med inbyggd motor istället för att ha en sån där lång nos. Men det här är Amerika vi snackar om. Till råga på det så skannar även Bumblebee senare en nyare form av Camaro längre fram i filmen. Så att även han blir en ny bil, så att hela jädra Autobot-eliten framstår som reklam för GM, känns det som. Jag menar, inte en enda bil är varken svensk eller europeisk eller japansk, utan allting är amerikanskt från botten till grund.